Vi ska direkt kasta oss in i ett klipp som handlar om vår allra största Ex on the Beach-veteran. Jag pratar såklart om Johannes, eller som han själv säger, King Leonidas. Uff, tjut. King Leonidas, show Nidas, Leonidas, här är jag. Uff, nu en Angered Nidas kommer in, det blir show. Vi säger så här, den här hippie Nidas, det kommer inte hålla länge till, alltså. Jag kommer slita av mig allt, alltså. King Flex och Nidas, du. Alltså det verkar inte som brudarna får nog av den här King Leonidas faktiskt. Uff, här har ni glitter och Nidas alltså. Där är Captain Jeff och Nidas alltså. King är blommor och bin Nidas liksom. Han vet mycket om blommor och bin alltså. När tjejerna häller vatten då blir det fucking rip och Nidas on the beach alltså. Det är frisbee Nidas är det. Brudarna då får passa sig för Chuck och Nidas liksom. Det är high och Nidas on the beach. Uff mannen, den här still och Nidas, han klarar inte det där alltså. Det finns bara en fucking king här och det är show Nidas. Det var en. It's bro Nidas. King Leonidas. Ja. Var kommer det här smeknamnet ifrån? Alltså jag blev kallad Leonidas för typ alltså sen jag gick i sjuan typ. Leonidas, det är en gammal spartansk kung typ. Okej. Okay. Alltså hur jag fick det namnet. Ja. Det är från den här filmen This is Sparta. Jag gjorde en sån spark med en snubbe en gång liksom och sen blev det så. Dog han? Nej, det var på skoj. Det var på skoj. Han var med på det. Okej, okay, King Leonidas, kan du visa den här sparken nu? Ja, King Leonidas, skojar du? Alla dagar i veckan, hallå. Vad tror ni? Där var den. Där var den. King Leonidas sparken.